lite torrt här riset, men vi får se om vi kan få det här 700-åriga päronträdet att överleva. Det blir bra snitt det där. Jag har så få grundstammar så det gör det att få de här att ta sig. Det är så... Oj, hoppsan. Vi får se här då. Ett nytt snitt där, fast jag är inte riktigt nöjd med det. Det här tycker jag känns bättre. Så, ska vi se om vi hittar någon. Något och allt är blåsigt. Det blåser ju så långt. Se om det här hör man blir valhänt när det är så kallt. Nu ber jag en bön för den här så att den tar sig.